Ja, god middag. Bonnie. God morgon, god morgon. Ja. ja, vad ska man säga? Det händer saker i en hastighet nu som... Ja. Överstiger förra ja. veckan. Ja. Ja, det har aldrig varit i närheten. Den här dagen är ju, är ju en katastrof. liksom I, i, ja. Ur den djupa statens perspektiv alltså. Mm. Ja. Nu är det bara att lägga upp bildsviter på rubriker liksom. Det är jävla linjande. Jaha. Ja, ja. Ja. Vad ska vi säga? Det här folkbildningsprojektet det går ju som det gör. Va? och Det är liksom inte så mycket att diskutera om längre. Jag tror det börjar bli tydligt var det här ska landa någonstans, vad det handlar om och så vidare. Det är vilka, vi ska diskutera lite grann om alltså, vissa spelordningar där. Vad som rimligtvis kommer komma före annat då. I mm. vad som nu kommer. Men det börjar ju ändå bli liksom hyfsat klart skulle man kunna säga. Och, det är äh, inte mindre klart och absolut inte för oss som följer det här lite mer. Nej precis. Precis. Än många andra. precis. Och äh, ja, den 19 januari 2024. Och det är dags för ett fredagsmys. Ja. Och som vanligt det största tack för att ni är vad ni gör här, jag på att säga men gör vad ni är. Återigen, och det största och tack för går på Swish och Patreon och att ni fördjupade på karlnobram.se och, och att ni hakar telegram Telegramtjänsten. Det blir ju liksom egentligen inte så mycket kvar att diskutera om längre och, och, och det har ju också, får ju också till konsekvens att de som inte har så att säga varit på bollen överhuvudtaget Mm. De står ju lite där de står nu. Det gör de och de är inte helt lätta att kommunicera med tack vare det. Nej. De vill ju liksom inte veta av att det här är ett folkbildningsprojekt baserat på en amerikansk Stingoperation och den amerikanska militären ligger till grund för det här då och det innebär ju implicit då att eftersom det här är någonting som måste koordineras över hela planeten så är, blir det en jätteapparat och en jätteplanering i det här. Men det börjar liksom kristallisera ut sig så pass att ja, det går liksom inte att tvivla längre på vad det är som sker. Det är som det är nu helt enkelt. Och, och det kan ingen undvika att se egentligen? Nej, det, det är väl därför också de grinar mer och mer och mår sämre och sämre. Det är ju så liksom. Det är så när, när mm. Jag bryter samman mm. och du vägrar. Jag så... fick, jag fick ju mess idag någon sån här som jag har försökt bibringa lite klarhet till så sådär. Och, och han anförde det liksom att jag har max 20-25 år kvar att leva alltså. Kan inte liksom... Ja, vadå, han, han eller hela mänskligheten? Kan inte vi liksom ja, vadå, bara leva på det, de gamla föreställningarna så där, och, och så? Och, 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 man, någonstans känns det liksom helt skevt att människa säger något sånt. om efterkommande ska vi inte bry oss om, och det är väl det det handlar om. liksom. Om vi har chansen nu det just... att göra någonting så... Mm. Ja, då är ju för fan skam och vanära för evigt. Och om man... det, det är det naturligtvis, men samtidigt kan jag väl säga att det är det inget jag kommer ont av, för då. För om jag var död, så det är skit samma. man jag säger absolut emot det. det, det men, och, och just det här som du säger, alltså, när du får det... Alltså, det är precis som du säger, det finns människor när, när det blir uppenbart för dem att Nej det här stämmer, det är en lugn Det är, det är liksom omställt. Nej, de skiter i det. De håller hellre fast i det. Mm. Fastän de vet att det inte stämmer. Så de håller. Jag vet inte vad du ska göra med sådana. Nej. Nej. Det, det, det är ju liksom inte sådär... Det går ju liksom inte att hjälpa dem den som man vill. Men det de, de, de vill göra. ju det inte bli hjälpta. De, de vill inte veta. De vill inte... Hur fan hjälper du någon som inte vill? Nej. Sådär alltså. Mm. Det är mycket, mycket märkligt. Men det är inget de människorna finns definitivt. Alltså. Mm. De blånekar. Snacka om verkligheten mm. Ja. Och, och... Ja, jag tänkte vi skulle börja med, med ja, Y-fronten där alltså. Uh, mm. Ja, där. Och, och, och bydens bolag får kritik alltså. Så otroligt pinsamt. Och, och Det var väl ingen oväntad reaktion kanske man kan tycka. Jag skriver här, men vad, vad kan vara tanken bakom då när det blir den opinionsbildande effekten? Det måste ju någonstans... Jag tror att det här ingår i folkbildningen alltså. Det är alltså det meningen, som... det är den eftersträvade ja. reaktionen alltså. Och, och, och så står det så här då, ja, i Omni då att och Han får nu kritik från flera håll efter att han har startat konsultbolag med flickvännen och tidigare NOA-chefen Linda Staff, eh, vår egen matte det hörde jag på säga. Men flera månader innan hans uppdrag som överbefälhavare avslutas. Arbetsrättsexperten Tommy Iseskog säger till SVT Nyheter att engagemanget redan nu kan betraktas som en förtroendeskatlig bisyssla som kan få till följd att förtroendet för Försvarsmakten påverkas negativt. Och, och man får ju nästan vara lite halv... <laughs> Ja men så liksom. Och, och... Ja men det är ju som du, alltså du, du postade ju en annan om detta i bokföljden. Mm. Det ja. Och mm. det var någon som skrev då att uh, det är ju för bedrövligt att media inte täcker de här sakerna och så. det är det som är problemet. Så. Och, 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 och fine, så är det ju. Men och jag, jag, jag svarar då liksom att, ja men är det inte det de gör just nu? Mm. Någonting har ändrats. Någonting har ändrats, ja. Det här har ju varit i evighet, sånt här. Mm. Och helt plötsligt så börjar faktiskt mm. media belysa det. Mm. Kan det finnas en tanke bakom? Ja, det? precis. Det kanske det är då man ska liksom klanka för mycket på dem. På på. Även om det ska man inte glömma, absolut inte. Men man ska nu jävlar, nu börjar man göra det. Ja, I sociala medier har nyheten också väckt reaktioner. Sofia Nerbrandt, politisk redaktör på liberala Kristianstadsbladet skriver på X då att bydens agerande är mycket tveksamt och rekommenderar överbefälhavaren att vänta med att starta bolag. Så otroligt pinsamt, så otroligt symptomatiskt för en tid där förtroendet snabbast möjligt ska växlas in mot feta uppdrag. Skriver ETCs chefredaktör Andreas Gustafsson på samma plattform. Ja, nu ska förtroendet växlas in alltid. Ja, precis det kan man ju säga. Och, och, man får nästan se det som att... ja... Det här är nog meningen alltså. Det är nog planerat. Det här praktiskt. ser ut som folkbildning. Ja det, det. ja, det gör det. Och Det blir ju nästan bara sådana grejer idag alltså. Och, och Det står i Dagens Industri idag att Northvolt kan köpa kobolt från Kongo och, och, och det här blir ju praktiskt då. Uh, då vill man undvika då de mindre gruvorna där barn ofta har då ett A -A avtal med en stor industriell aktör i Kongo. Du undrar om ABB finns där nere, höll jag på men det menar jag inte, jag menar Atlas Copco. <laughs> Ja, jag har ärligt talat inte kollat, men jag kan säga så mm. om de inte gör det så blir jag oerhört överraskad. Ja, men så alltså. Mm. Och det gäller för övrigt ABB och Eriksson också. De mm. finns det nog hela, det är nog fullt på det. Ja, det låter som det. Ja. Mm. Det var väl där någonstans han Dag Hammarskjöld. Det var där någonstans. Det var där någonstans, och ja. Kongo var väl även det som den där Leopold, den belgiska kungen mm. Belgiska Spina Kongo var, var det. det, ja. Ja. Exakt. ja. ja. Det har varit centralt länge i gång och i Afrika. Ja men det har ju det. Faktiskt. Men återigen så är det ju alltså viktigt att man håller perspektivet högt alltså. Och där får man nästan eh, tänka sig så här att känner eh, jag ändå ofta the art of cloaking där, Niklas Einarsson. Och det, det, det kan man ju säga att man gör då. för... Om man samtidigt lägger in i, i, det här, i den här ekvationen att och om nu eh, Eriksson har haft överrock på sig och har fortfarande, sen 2019. Och det inledde man ju då, så utredningen hade nog börjat en stund innan faktiskt. Troligtvis. Mm. Ja. Troligtvis, ja. så ja. Ja. Och, och nu visar det sig alltså att nu är, och vi vet att SEB och Swedbank har, har varit eh, föremål för SECs ömma låga helt enkelt. Mm. För penningtvätt alltså. Mm. Och, och, och nu visar det sig så så att nu är även då Atlas Copco under ja, granskning. Då. Kan, kan det vara så att man har upptäckt det här att det är samma lilla företagskluster? det har amerikanska myndigheter totalt, totalt bombat det? Det får vi sannoliken hoppas att de inte har bommat. Nej, det? En, det, en... det, det... Ja. Kan man ens bedöma det som en risk att det är så tror <laughs> du? Det... Man måste ju tänka tanken och så bedöma den. Ja, det, det måste man. Mm. Jag tror man hamnar på ganska låga mm. värden. Ja, det är kanske är något för ja. Betsson att hålla på och spela. Det reda, Ja. Ja det är ju väldigt konstigt. och, är och så skulle placera några, mm. några vad om mm. hur länge Ericsson består som en entitet. Ja. Proppen ur Kinas börse, panikflykten förvärras. Det är de här investerarna som de kallas. i, i... de utländska. Ja. Men, eller kanske till och med de kinesiska investerarna, ja. oligarkerna alltså. Ja, fast det står ju här då i artikeln alltså. Panikflykten och utländska investeringar. Mm. Så. Så är det. Men ja. då är inne på det där med Art of Cloaking ja. Ja. <laughs> ja. Känner Xi Jinping till det här med djupa staten tror du? Det är jag helt övertygad om ja. ja, det tror jag också. Ja, väldigt konstigt. Jag tror han känner till djupa staten mycket. I mer i detalj än absolut väldigt många människor här i världen. Ja. ja, jag vet inte. Det är, det. det är ju det. Oligarker har förlorat många miljarder på kriget i Ukraina. Ja, uh -huh. uh -huh. är de oligarkerna vi har i Sverige i alla fall. Nej, de har tjänat på kriget i Ukraina. Ja, mm. fast här är de inte oligarker. Här är Nej, de, de stillsamma patrioter. Är... Och... Ja, Finansmän kanske där. Investerare? Ja, till exempel. Mm. Man har ju ett bolag som till och med heter Investor. Ja, men det är för att de sysslar med produktion av ja, hårdvara. Mm. Ja, ja. Mm. Ja. Och nu försöker då regeringen i Kiev då begränsa oligarkernas makt alltså. Oh. Ja Det är bra att de gör det. Oh. Det verkar precis som att Zelensky så här börjar ägna sig åt andra saker på sluttampen. Det verkar som att själva stridslystnaden har, har, liksom, har lagt sig lite. Ja oh. mm, oh. mm. och va? Det verkar precis som att det här med Israel också, det, så vi kommer till det där klippet med, med eller, ja, vi kommer tillbaka till Israel, helt enkelt. Och, ja... Och eh, Harald Mix stänger ny jättefond mitt i stormen, alltså. Uh -huh. Vad händer då? Blir det inte en massa eh, aktier på marknaden? Då? Går det, vad händer då, egentligen, när utbudet av aktier ökar? Då eh, blir det inflation av priserna. <laughs> Ja... Jag vet inte. Man får ju lite pengar förmodligen när man säljer av allt. Det är väl själva vitsen med att sälja av saker. Man vet ju inte. Frågan äh. mm. är väl då mer vad han ska mm. göra med de pengarna han får loss i så fall? Ja... Han kanske vill bygga någon form av museal verksamhet på något ställe som har varit centralt för utvecklingen i landet under låt säga de senaste... Ja, hundra... Ja, sånt där. Va? Så kan det vara, det är möjligt att han ville, trots att han kanske inte mm. vill det. det är ja. Och Joe Biden han sina fiskar varma själv så att säga men nu har Donald Trump lagt sig i det här lite grann, lite ja. mera uttryckligt och säger då att Joe Biden, det sa han igår då i Iowa och eh, slagskeppet ni vet. Mm. Joe Biden is our president on a reduced level. Oh. Ja, det, är, det är tjusigt uttryck det får man säga. Mm, mm. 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 Är det han är ja. president utan p det är reducerad president då är man resident. Ja. Sådär alltså. Ja jag vet inte. Om det är ens, ja. ens blir någon president i USA i framtiden. Får man se. Nej precis alltså det är ju det lite grann. Att... Har man en command och en chief, så klarar man sig bra utan president. Ja man kan men man ska nog ändå se till att ha liksom en Absolut, Jajå. En motsvarande riksföreståndare eller något liknande där som... Makt, maktidfördelings... Makt, måste aha, man aha. ha, mm. det, det måste vara några sådana här fundamentala grejer. Den här jävla Hawaii-soppan vi har haft alltså. Det är, det är inte så, det har inte blivit... Men ändå att det är <laughs> jag, gillar, var varm, jag, jag, jag gillar inte ananas. Alltså, sådär, alltså. Inte varm ananas, men uh, ananas rätt upp och ner. Ja, I någon grogg kanske, men inte så där Det är gott det är med. Ja. Jag käkar gärna både konserverad och färsk ananas, men inte varm och i kombination med andra alltså, okay. Nej, på pizza, fy fan alltså! Ja, ja, ja. Och det är den värsta rätten också förstås. Kunde mm. man väl ha gett sig fan på. Det är klart man kan. Ja. Det låg liksom aldrig fel det där heller. Ja, ja. ja vem mm. vet när någon lär sig någonting av värde? Kan man fråga sig här. Och part i politik säger ju Conny ofta. Och, och det handlar om, ja, Ingen mindre än Sara Skyttedal. Och hon har ju gått mm. som en följetong lite i våra sammanhang. Hon har varit med men fan, hela min resa. Det ja, ända bak till, till hon var då i, satt i Haninge där med och var tillsammans med Robert Nord, Socialdemokraterna då. Det är, det är ju lite innan jag började fiska. Ja, och, och de hade lägenhet ihop och det här med köksgolvet där, hur det kom in. Mm. Det har han aldrig behövt någonting för. Men det var väl en... Nej. nej, precis. Och så var det väl någon andra såna här umgängesbilder också som var på tapeten ett tag. Det, det, umgängesbilder! Ja. <laughs> och, och sen, sen var det väl lite med Robert också då, och hans fraterniserande på mail då med någon ung moderat som glatt skvallrade direkt där och, ja. Frågade vad man skulle göra med det där och fick goda Precis. råd då från farbroderligt håll då kan man säga. Mm. Mm. Men sen började Robert jobba på Timbro då, i alla fall. Ja. Det brukar ju bli så i den där ja, då, vi kallar då. Ja, det är en lit, liten snäv krets. Mm. Alltså upp till riksdagsnivå kommer man inte särskilt Ja, man kommer nog inte dit om man inte är med lite i det där gänget. Man alltså. gör nog faktiskt inte det. Jag är allra äh, minst i det äh, äh, ja. och, och Kristdemokraterna har inte längre förtroende för EU-parlamentarikern Sara Skyttedal. Och hon petas nu från listan till EU-valet. Och Det innebär ju att det spelar ingen roll vad väljarna tycker. Nej. Nej, det gör det inte. Nej. Jag gör inte Uppenbarligen. Det. Tydligen var det så. Tydligen är det inte så. Nej, nej, om det var någon som nej. undrar så borde de veta nu. Ja, och Skyttedal har ju varit EU-parlamentariker sedan 2019. Hon petades från första platsen på listan av KDs nomineringskommitté. I oktober tog hon dock tillbaka första platsen efter att partifullmäktige röstade om saken. Nu petas hon alltså igen och istället kandiderar debattören Alice Teodorescu Måwe till Europaparlamentet för Kristdemokraterna. Och hon har tidigare arbetat med Moderaternas idéprogram men ska nu företräda KD. Är det någon som inte fattar att det här är en politisk adel? Som man inte kan Alltså... Tyvärr finns det folk som inte fattar det. Äh. Man, visst, ja. Ja. Man, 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 man bör av så att säga, mentalhygieniska skäl låta bli och rösta i det här. Det är det enda sättet som finns att faktiskt visa sitt missnöje i det här. Ja. Mm. Det är ju som det är alltså. Ja. Bakgrunden är att det har kommit till vår kännedom att eh, Skyttedal har sökt möjligheter till uppdrag hos ett annat parti. Hon har därutöver redogjort för agerandet på ett sätt som gör att det inte längre finns förtroende, säger partisekreterare Lisa-Maria Norlin i ett mejl till TT. Och frågan är väl om Skyttedal faktiskt förstår att det här är rena jävla leksugan. För hon har ju faktiskt sett det där från insidan hon rätt hon så ordentligt. Ja. Hon har ju lekt det här ett tag nu. Så ja, kan... precis. Alltså. Enligt uppgift i SVD ska Skyttedal erbjuda sina tjänster till Sverigedemokraterna. Och Sverigedemokraternas stabschef Linus Bylund skriver till Svenska Dagbladet Oavsett vilken person det gäller så skulle jag inte kommentera huruvida någon enskild människa kontaktar någon i vårt parti. Hur Man ska kunna prata med oss utan att bli röjd i media. Kristdemokraterna kommer att hålla en pressträff senare under dagen om nyheten. Partistyrelsen ska även kalla till extra partifullmäktige för att välja ett nytt förstnamn till KDs valsedel, skriver partiet mejl till TT. Och inte nog hon har väl varit lite i farten på det här med liksom, drogliberaliseringen också. Va? Mm. Det, var så det kan väl även vara så kanske att... Ja. Nå. Ja. Men vi kommer ju till det här, det här snökaoset just nu alltså. Mm. Och som sagt, kokainskandalen avslöjar politiken, Mattias Svensson, i SVD idag. alltså Oh. Ja, det, ja. Vad ska man säga om Stenevis eliminenta timing Ja. Mm. Det, det är... behöver inte vara så, men tajmingen är fan vad den är. Ja, det är den. Det är den, det är vad den, är, precis. Det är den helt säkert. Ja. Men man blir ju liksom så lite brydd då tycker jag. Faktiskt. Det finns alltid något komiskt i hycklare som avslöjas. Därför har det varit svårt att inte skoja om snökaos i riksdagen eller notera att Miljöpartiet inte verkar leda, ledande i riksdagens laddinfrastruktur för att anspela på två vanliga synonymer för kokain. Som Aftonbladet alltså hittar spår av på toaletter i riksdagen hos fyra av de åtta riksdagspartierna Liberalerna, Socialdemokraterna, Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet. Och... En, en sak som inte har framgått som jag kan undra lite över. Letar de, letar de bara på de toaletterna eller letar de på alla toaletterna? Nej, det gjorde de inte. Det gjorde de inte. Nej, det de inte. inte ens i maktens korridorer bland partier som utåt sett så gott som mangrant sluter upp bakom den internationellt sett långtgående svenska förbudspolitiken som ihärdigt vägrat att ens utreda den kriminalisering av egenbruk mm. och innehav som gällt under drygt 30 år och som moraliserat mot partyknarkare. Inte ens här har man lyckats stoppa detta bruk. Missbruk heter det, det bruka. Ja. Några folkvalda eller tjänstemän är tvärtom så fräcka att de har sannolikt kocka in på sin arbetsplats. Det flagranta hyckleriet är i sig en skandal men det finns fler och viktigare lärdomar att dra. Ingenting tyder hittills på att mer långtgående lagar och fler inlåsta har annat än marginell effekt på bruket av narkotika i samhället. Då frågan är om det ens har någon effekt alltså. Det viktigaste är att inträffa det inträffade inte är oväntat. Till och med narkotikapolisen Lennart Karlsson konstaterar i reportaget att han är inte är förvånad och att bruk av kokain finns överallt. Ja, Det finns väl i poliskretsar också? Mm. Ja. Du mm. har väl nämnt det någon gång. Att jag... ja. ja. Och den svenska narkotikapolitikens fader där... Ja. Nils Bejerot. Mm. Sandhamnsligans Stockholm-syndromet. Jag undrar om allt det här sitter ihop. Det gör det faktiskt inte. Nä, det gör du jag har inte. en ganska bra uppfattning. <laughs> Och inte bara om, om att det sitter ihop, utan även hur det sitter ihop. <laughs> ja, men lite så faktiskt. Ja, lite så. Mm. Väldigt märkligt. Mm. Kaneg. Carnegie. Mm. Farlighetsgrader. Jonas Artelius. Med andra ord, prissättning. Mm. Prisbildningsmekanismen på narkotika. Mm. Mm. Inblandningen av societeten, liksom. Mm. <laughs> societeten. <laughs> mm. Jo, mm. Det mörkats en del där. Det har märkats en del där, ja. Mm. Och om nu, om nu, om nu olagligt nark är ett problem i samhället... Och det säger jag, jag säger inte att det inte är det. Men eh, om det nu är det och så konstaterar man att fisken ruttnar från huvudet... Mm. Hur fan ser det ut här uppe, då? Ja, hur fan ser det ut? Ja. Om det är problem längst ner, längst, hur fan ser det ut längst upp, då? Mm. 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 Ja, hur ser det ut egentligen? Det är ju svårt att säga för det är ingen som säger något. I alla fall inte de som tycker sig tjäna på att äh. Och det kan man ju förstå det är inte så. Edvard den åttonde knarkade en del va? Med sina flotta där. Det är möjligt att han gjorde, för inte forna, men. det kom kom lägligt det, det måste vara den 10 januari såg jag, illustrera vetenskap. De hade en stor artikel om hur mycket Hitler knarkade. Mm, ja, han tog en del morfin alltså. Mm. Ja, han tog det. Han... Ja, han hade en doktor som hette Theo Morell. Ja, han... Tänka så alltså, han var med där då. Ja, Men... mm, jag har läst hela hans dagbok faktiskt. Mm. Mm. Ja, det gjorde jag på 1600-talet, känns det som. <laughs> ja, det var inte igår i alla fall. Nej, det var det inte. <laughs> Nej, han, var, han hade ju liksom inte kommit in på kansliet än. Så hade han, då han stod han på 13 olika preparat. Alltså. Ja, okej. Det stod i artikeln där också att de lärde känna varandra innan han började kriga. Mm, Ja, det där var mycket speciellt alltså. Mm. Och igen, det är ju inget nytt. Vi har varit inne på det också. Men vem kommer inte ihåg flygplanslasterna med chackpiller? Jo, jo, visst. Alltså. I, ja, ja, ja. Ett ja. annat sätt att uttrycka det här är att senare års batteri av tuffare åtgärder har varit verkningslöst för att minska bruket av illegala droger. Detta har konstaterats i den myndighetsgemensamma lägesbild som polisens nationella operativa avdelning satte samman förra året. Brottsbekämpande myndigheter fick tillgång till krypterat material genom enkel och, chatt och uppnådde goda resultat rörande utdömda fängelseår samt beslag av vapen, narkotika och kontanter. Men tillgången till narkotika bedöms sannolikt som oförändrad eftersom nya aktörer tagit de fängslades plats och narkotikarelaterade konflikter med dödligt skjutvapenvåld och sprängningar som följd kommer därför troligen att ligga kvar på högre nivåer. Och ja, och det verkar ju precis som att de här tillslagen mot illegalt narkotikaförsäljning kan vara kontraproduktivt, alltså det föder våld i de här Mm. när man ska, när de börjar krig, bråka om de här marknadsandelarna. Men på hela taget kan man ju säga så här att utan det statliga understödet då. då hade det inte varit så här överhuvudtaget. Förhoppningsvis inte. Nej. Nej, nej. Det finns ingen mm. möjlighet alltså. Mm. Ja. Och igen, jag menar kom igen nu när de fraktas, när det fraktas containervis och sånt där, det, Alltså det, det kan du inte göra utan myndigheterna Det är blandning. Nej. Vad förväntar sig regeringen ska hända på narkotikaområdet efter det genomförda paradigmskiftet? Medan repressiva åtgärder riskerar att förvärra våldet tyder ingenting hittills på att mer långtgående lagar eller fler inlåsta har annat än marginell effekt på bruket av, av narkotika i samhället. Lika verkningslöst har ESO-rapport 2023 kolon 10 nyligen funnit kriminaliseringen av bruk och innehav. Denna välkända kunskap i, ja, har nu än en gång understrukits av de linerkokain som brukas, brukas i Sveriges riksdag. Ändå trampar partierna på i samma fotspår som ingenting hade hänt. Eh, längst gick i vanlig ordning Jimmie Åkesson som förklarat sig redo att åsidosätta gällande lagar för att drogtesta alla anställda i riksdagen. Ja, med tanke på att, att inte ens fängelser är drogfria är frågan vad han hoppas uppnå. Eh, Norsi Dadgostar svarade på kritiska frågor med ett en sandlådartad önskan att Aftonbladet skulle kontrollera droganvändandet hos sina anställda. Det kan ha varit menat som ett skämt, alltså, men reflexen att som politisk makthavare attackera medier som gjort obekväma avslöjanden, det, det var inte vackert. Alltså, Responsen är talande för hur svarslösa partierna faktiskt är eh, och det är den verkliga skandalen. Ja, men är det inte så att det är är nog faktiskt tillsagt så. Det skulle kunna vara tillsagt ja. ja. Mm. Jag menar de har väl faktiskt. haft någon, några stycken sådana där i vart fall. I, Sverigedemokraterna har ju också haft ett, sin del av det där. Oh, oh. Jag tror inte det finns något politiskt parti som går klart från det där. Nej, nej men jag, jag tänker då på det här tramsan, att de håller på med liksom Ja och dessutom spelar det ju ingen roll liksom. De springer ju mellan dörrarna där hur som helst. Ja, ja, ja. Så här, uniparti. Ja, det är ju Och Folk i ja. politik. Men det har det vi konstaterat så, så länge. Det är en polityr alltså. Ja. Ja. Realpolitik. Och realpolitiken är i grund och botten kontroll över naturresursflödet. Ja. Det börjar ja. Och professorn om Holknekts fall, den här spelbranschen som skakas om alltså. Och, mm. Ja, det är ju naturligtvis så, men det är väl inte den stora delen i, i det här kan man säga. Den mm. där är ju nödvändig, och speltorskarna är också nödvändiga för att kunna blåsa upp balansräkningarna genom att tvätta svarta pengar. Det är ju liksom det som är själva Prylen i allt det här. Morsom, ja, grundsyftet. Ja. Mm. ja. Det är liksom en större grej, det här. Alltså. Ja. Det gäller ju nästan allting man ser. Ja. Allting är ju fan, egentligen bara detaljer i en större grej. Och det är den här större mm. grejen som vi, måste som vi alla behöver få det liksom. Ja Det är lite det är så, som... alltså. Mm. Och som sagt Elmos omvalt där ja, Sankt Elmos fire och energivapen. Och eh, en, en svår rackare att, att kommunicera med för andra. <laughs> Vill de inte så är det svårt att tvinga dem troligtvis. Ja. ja, men precis alltså. Och det går ju väldigt bra det här med Sveriges NATO-ansökan och därför för att göra det här lite ännu lättare då. Så har korv-Johan kommit på ett genidrag här. Han säger nej till Turkiet i EU. För det är för odemokratiskt alltså. Och släppa in landet efter 36 år kommer inte att ske nu, säger Liberalernas eh, Johan Persson. Alltså. Oh. Ja, det Det tyckte han var en bra idé att säga nu. Nej, turkarna kanske inte upptäcker det. Det vet de inte. Så kan det vara. Han kanske glider undan lite där. Som... Ja, men vet ja, jag vet det. ju inte. Jag har ingen aning. Nej, nej, det är, det är det. inte lätt att veta. Ja, och, och, och Orban ska inte få, få leda EU, tycker Vänsterpartiet och, och Miljöpartiet och Liberalerna och ja, vem fan det nu är mer. Mm. Ja. De tycker så mycket. Mm. Ja, men det, är ju och det får liksom... de göra. Ja. Man får ju tycka vad man vill. Så. Ja. Liksom... Ja, men alltså, och, och, om nu resten av världen börjar, och framförallt då den riktiga amerikanska statsförvaltningen börjar ägna sig åt undersökningar av alla investerbolag och, och, och den roll som Investor spelar för svenskt näringsliv. Mm. Där dessutom för svenskt näringsliv sitter en ordförande för säkerhets skull, för säkerhets skull. Mm. Så alltså det är fan dags att komma in i matchen nu. Det måste jag fan säga på lite allvar. Med lite skärpa stämma. Alltså. <laughs> ja det kan vara en fördel att komma in i matchen innan det är mm. mm. den är slut. För när den är slut är det svårt att komma in innan. Det är... Ja det är helt säkert. Fördelen med en sån här match är givetvis att den slutar egentligen aldrig. Den slutar mm. inte för man, man dör som individ. Mm. Trafikverket vill mäta hastighet mellan kameror på bilarna också. Och det, ja, har man inte fattat att den här tekniken redan sitter i stolparna i kameran då, ja, men då är det väl som det är. Liksom. Mm. Och det är inte, inte bara redan sitter utan alltid har suttit i. Mm. Mm. Alltid ja. Mm. Och då kan, man ju undra, då. Så, då kan man ju undra så här. Som på... E14 där när de smäller upp så ända in i helvete med kameror. Mm. Mm. Konstigt. Tror du det kan ha någonting att göra med att man verkligen vill övervaka den vägsträckningen? Nej, jag tror mest det var att man liv faktiskt. Precis ja. som mm. Trafiksäkerhetsverket mm. säger. Att det, tror... det där är en strategiskt viktig väg och att man måste så att säga. ja... Det är inte den minst strategiskt viktiga vägen i det här landet. Nej. nej, nej. Det är det inte. Det är det inte, nej. Faktiskt. Ja. Alltså, och det är kortaste vägen till Atlanten ifrån Östersjön. Mm. Mm. Det kan man ju kanske tänka på. Det kan man göra. Inte ja. minst då när man mm. pratar om snökaos både naturligt och, och kemiskt. Ja. Då kan man tänka där lite om mm. i någon, någon termen. Ja, spionagemisstankar mot ABB alltså efter Kina-kontakter. Ja. Veden krävs på svar. Och verkstadsbolaget eh, ABB utreds av amerikanska kongressen. Mm. Mm. Jag, tror, jag fick för mig att det var Atlas Copco, ja, men det skitsamma, det var ABB. Då. Ja, nej, nej. Det är... ja. Ja. Men det spelar ingen roll, Atlas Copco ja. det finns garanterat i Kongo. Ja, ja, jag tänkt jag... <laughs> <här> inte just säga det. ja uh -huh. Ja. Men nej, ja. det handlar om ABB. Och det, ja. det, det, fan, det, läste, det är länge sedan jag läste det. Alltså att ABB, det, det är ju typ... Och på många ställen i Kina Så är det lite som brukssamhällena. Här. Mm. Alltså det är ABB i hela, hela samhället. De, det är mm. liksom ja, rubbet. Mm. Det är ABB. Det är nästan som gamla brukssamhällen i det här landet. Ja du vet, De sitter i oh, kommunledning eller liknande och allt. Som det är ABB i ja, allting. ja. Kang Hais råd och såna grejer. Mm. Mm -hmm. Mm -hmm. Ja, det värmer på alltså. Rätt så ordentligt. Det gör det. Ja. Och alla medier är uppe med det här nu alltså. Mm. Mm. Ja. Utreds av den amerikanska kongressen. Vad ska man säga liksom? Ericsson över överrock och ABB, Huthrids amerikanska kongress. Men, Men det med? finns ingen djup och om det finns en djup så har den ingen kärna. Och har den en kärna så finns den inte i Sverige. Ja, <laughs> då är det Kassar-maffian. Ja. ja. Med hjälp av rymdisödlisar. Ja. ja. Och frimicklisar. Inte att förglömma frimicklisar. Ja. I Norrköping har man ju, ett, ja, beroende på grundarens namn, då, naturligtvis har man något som förpliktigar. Därför så är det Moderaterna som styr Liberalerna, konstaterar Reidar Svedal som numera har ja, det hedersamma uppdraget att avslöja den här korruptionen och hur det här spelet går till bakom kulisserna. Att det är meningslöst att rösta. Han påstår mm. alltså att det är Moderaterna som styr Liberalerna. Jag vet inte. Jag tror det är det här lilla gänget som bestod då av Stjärnan, och Reidar och Karin Jonsson där. Mm. Mm. Det var ju tre olika partier. Tre ja, människor och ja, tre olika ja, partier. Ja, ja. Mm. ja. Men det var väl gött att de kom överens. Det är ju alltid trevligt. Ja, man hade de hade unipartier där också alltså. Ja. Mm. Mm. Och jag är inte helt säker. Reidar har varit med länge i spelet har förstått. Och han har inte upptäckt förrän nu det då eller vad? Ja, eller så, så har han ju faktiskt fått en arbetsuppgift. Eller ålagts en arbetsuppgift som mm. och han fann för gott att acceptera. Ja. Mm. Han fann det värre att låta bli att acceptera. Helt ja, sättet. men lite så. Mm. Och en NATO-amiral varnar för fullskaligt krig mot Ryssland. Alltså. Breden kan inte längre tas för given och Natos medlemsländer behöver ha beredskap för ett fullskaligt krig mot Ryssland inom de närmsta 20 åren. Ja. Jag vet inte. Jag tycker det är lite konstigt det här med Nato NATO-amiral. Men Nato har väl ingen armé? egen armé? Är så. Nej. Det Jo men det, ja, de och sitter och ju där, de är Natos högkvarter, ja. det är belastat jag. Men, ja, jag förstår äh, be, så, ja. men så, ja, med, med, det så. Alltså, med jävla märkliga konstruktioner. Ja men det måste ju för att upprätthålla någon trovärdighet för att det faktiskt finns jo. en hotbild. Ja, för just. Det. Ja, att det ens kan finnas trovärdighet för Nato när mm. inte det Den finns längre. Varför mm. finns Nato kvar? Det är ju helt sanslöst. Mm. Ja, alltså det, det... Om, om det inte är tänkt att det ska för att visa henne raseras naturligtvis. Och ja. så är det ju. Mm. Men, men man, tycker att man, man, man tittar man bör, när man börjar fundera på de här sakerna. Ja. Så, då, då, en sak som måste slå ändå det är varför försvann fan inte NATO när Sovjetunionen rasade samman. Ja det kan man ju fråga sig. Då själva arbetsuppgiften man. borta. Ja. Mm. ja. Det kan man. Det kan bara gå på ett sätt det här. Mm. Så är det. Mm. Och Sverige sitter fast i båda ändar och kommer inte loss. Nej. Nej <här> du. De sitter ja. mitt i skiten nu. Eller de. ja. ja. Det här landet som vi ska vara beredda att dö för med vapen mm. i hand. Det är ju våra värderingar. Ja. Men Jag menar, det, jag vet inte hur många gånger har vi sagt det här nu egentligen? Ja det. Vi har ju sagt det någon annan gång. Vi har sagt något. Så. Det ja. Det är det ju faktiskt. Mm. Men det här med att men, men dö för sitt land. Så alltså. För det, det är ju någonting. En människa som är beredd att oh, joina militären då framför allt. Mm. Och sätta sitt liv på spel. Mm. för något större än sig själv. Mm. Det är värt all aktning. Ja. Men den här människan måste också vara jävligt klar över vad fan det är de ställer sitt liv det till förfogande för. Till ja, för. Ja, visst. Ja. Men det är det, det, det jag menar. Tycka, och, och då kan man ju ja. kanske ana då att om man det ska hålla sträck precis som du beskriver då och... Jag orkar inte beskriva det för dig, just dig en gång till. Alltså. Det har jag gjort och det räcker tycker jag. Då, kanske, då, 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 då kan det ju finnas en finess med att inte kanske ha en... Eh, ja, ska vi säga? En militär som är främst enskilt, individuellt vinstmaximeringsinriktad. Mm. Så, som ett exempel på ÖB just nu. Som väl ingen tog det kunna mista tycker jag. å andra sidan det försvinner ju kokainsnön här för folk. Det är det ja. Ja, ja, jag vet inte. Men det där är ja, ju... men det ny... tror jag nog. I stor, stora ja. breda lagren så ja. är det kokainet som slår. Det är snaskigt och fint. Ja. Att du beskopar ett företag som gör det. Ja. Ja. Det har de inga problem med. Nej, men folk ser ju faktiskt att folk vaknar. Det, det är ju en enorm, enorm, enorm skillnad gentemot tidigare. Oj, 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 oj. Det är ju så att vi kan ju, vi kan ju vara lite gubbgnälliga som de här mupparna på hyllan där. Liksom. <laughs> Med så rätt. Ja men så. Alltså, en del, mm. Ibland känner man ju som man har suttit här i tusen år. man har det. Och I Sundsvall och Timrå måste man ju göra en hel del folkbildningsinsatser alltså. Och, <laughs> ja visst. Och den här tor Torsboda terminalen alltså. Och nu visar det sig att Sundsvall och Timrå kommuner alltså eh, ska betala för den här trafikplatsen. Och, och man har ju sagt då att det ska, det ska ju staten göra. Men eh, jag förstår inte riktigt. Så är det inte ett enskilt vinstmaximerande företag som ska... Av vilken anledning ska samhället då belastas med... Vad är liksom... Varför då? Det är för jobb, jobbens skull. Uh -huh. Ja, men det är, alltså, ja, det, det är vad jag har fått lära mig ja, som svensk. Och själva driften då är, är för samhällets skull också? Eller nej. nej, uh, ja, nej. Jo, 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 jo. Ja, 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 det är ju för samhällets skull, för jobbens skull. Ja. Men man måste börja fråga sig, alltså, när man ägandet då? Man. Hur, med, med hur mycket ska någon få äga egentligen i ett Mycket bra fråga. Mm. Det är fan en av de bästa frågorna jag har hört i hela mitt liv. Mm. Och hu Fört hur mycket ska någon få äga och varför? Mm. Är det bra att ha det som på Bo som Grips dagar? Mm. Det är inte som så att vi, ja, jag gör det inte, jag tror inte du gör det heller. Vi motsätter oss det är inte privat ägande. Det är inte det. Men den här frågan måste säga: Hur mycket ska någon få äga? Vad, ja, vad ska finnas i enskilda vinstmaximeringsintressens hage? Liksom? Ja. Hur ska det fungera? Ja, det är... om, man, om man tar SCA till exempel och, och de har ju rätt så substantiell markareal skulle man kunna säga. Då. Är det då mm. att de ska försvara den här markarealen? Då? Det är ju andra vanliga människor då, som ska ställa upp det och, och dö för mm. sitt eh, land då, eller vad han sa. För sitt företag. Ba ba Barnhandlaren där alltså. Hon <laughs> har ja. mm. sitt land sa han. Land och värderingen. Mm. Ja, nej det är högtid att bara tänka på de här sakerna. Absolut. Mm. Det är kvart över högtid. Det är faktiskt ja, två minuter i nästa liksom. Mm. Mm. Ja. Och ja, jag vet inte. Man, man Det måste ju bli kärvt. Tyvärr. Mm. Mm. Men för att få folk att byta liksom, så måste de ju bli rädda för någonting som ligger liksom, utanpå det här. Och har de redan förlorat all så att säga, materiell dignitet, om vi ska uttrycka det som så, då, mm. och, och, och så, då, då kanske inte det där krigsgrejen är lika då, då går de ändå runt och ja, vet ingenting. De vill knappt leva i alla fall. Det kan lika väl bli krig då. Mm. Det är lite kan så. Lika väl alltså. dö. Mm, mm. Mm. Det finns ju folk som har tagit livet av sig för att de har förlorat mycket pengar. Liksom. Det finns folk som har tagit livet av sig för mindre än så. Ja. Ja. Det, det, det är det där, man bör, alltså som individ så måste man faktiskt ta, eller man, man, man bör ta en ordentlig titt på sina emotionella bindningar till olika saker och ting. Men så ja. Inte minst då pengar. För alla har emotionella bindningar till pengar. det, mm. det, är, så. Men det, det, det är ju som, om jag pratar lite med Cornelia, jag pratade om det, att det finns ju de här människorna som säger att pengar är roten till allt ont. Mm. Men om jag ger dem 100 000 cash i näven och säger de är dina... och du gör vad du vill med dem. De kommer inte känna att de är onda, de pengarna. De mm. jag det. Mm. Då har du ju alltså en situation där du har en tanke om verkligheten mm. som är fan tvärtom hur de faktiskt är i verkligheten. Mm. Du blir glad när du får 100 000, Det är inte roten till allt ont. Det är inte pengarna i sig. Nej. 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 Pengar är ju trots allt en konsekvens. De har en orsak, den orsaken är men... inte människan. Ja. Mm. Men det är funktionen och karaktären hos systemet som är ett problem, inte pengarna i sig. Liksom. Det är Exakt det, ja. Det är antingen enskild nytta eller allmännytta. Mm. Riktningen på hela... Och det här med att med, med och, och liksom lagra värde i pengar, det måste man ju förstå att det främsta syftet med betalningsmedel är att underlätta arbetsdelning, inte arbets... Fördelning, det måste vara noga med mm. Att folk mm. kan så att säga göra olika saker. Mm. Att fördela i något annat, arbetsdela i något annat. Det är liksom mm. Mm. det det här handlar om. Mm. Och, och då måste man ha ett betalningsmedel. Mm. Som gör att man kan kommunicera världen. Absolut. Mm. Ja, men det är en genial idé det här med pengar. Det är det inte pengarna som sådant. Alltså. Men då kommer vi, kommer vi till det här. Vilka funktioner egentligen då i den här arbetsdelningen ska hållas av enskilda nyttomaximeringsintressen? Och, och hur mycket ska någon då få tillskansa sig av totalen inom ett land till exempel? Eller globalt eller på jorden? Eller... Mm. Och, och vad är liksom... men Ska de få tillskansa sig så mycket att det blir brist för andra? Det verkar ju faktiskt lite korkat. Ja. Inte minst med tanke på att det finns fanns räckte och blir mm. alla av det vi behöver. Mm. Men det, det är ju så jävla... Mm. Mm. Och då är det ju så att... Men om det finns öppenhet och transparens i hela ekonomin här då? Mm. Det vill säga Man kan se alla betalningsflöden och sådär. Mm. Mm. Ungefär som i bitcoin. Mm. <laughs> ja, visst. Undrar vem fan då, som uppfann det och varför. Det är inte själva bitcoinen som sånt, utan det är mer tekniken? Ja, och blockchain. Alltså. Ja. Mm. Men som sagt. Intressanta ja. tider står på dörren. Var det här ska ta vägen någonstans det är också helt givet. Det var lika, det är lika givet som det jag en gång sa. Det här med. Och det är ju tusen år sedan då men det här med. I, jag tror inte någon har missat det här med att det strular lite med EU, NATO och Israel. Det har ingen missat tror jag. <här> Nej, det har ju faktiskt mm. till och med vår kära media täckt. På ja, sitt sätt. möjligtvis, men att det händer något mm. där, det har alla. Ja, Så det. det blir jojo-helg i helgen i alla fall. Det blir 30 graders väderomslag som väntar. Ja, ja då, nu är det en mildluftsattack. <här> Jag vet inte Conny. Jag vet inte längre. Jo, det <laughs> gör du. Jo, det gör jag. Ja. Du vet en massa saker. Ja, man, oh, jag vet inte vad man ska säga. Nej, alltså det är ja. få Ja, slut på ord alltså. Men ja. ett mystiskt köldhål över Skandinavien. Expertens tre teorier. Jag har också en teori på vad det kan vara för någonting. Det här med ja, Norden och Skandinavien och det här. Ja, mm. oh, det är en kylbubbla köl över Skandinavien och en mildluftsattack. Mm. <laughs> Uppsala var kanske. Ja, kanske det är det. Mm. Det är mycket lokalt väder nu för tiden. Mm. Och, och kritik mot adoptioner i Sverige. Vi kan, inte, vi, ska, vi kan inte offra fler barn. Norge och Danmark stoppar sina adoptioner efter avslöjande om försäljning av barn och förfalskade födelsehandlingar i Filippinerna. Men Sverige väntar ut det. Ja, det är klart. Alltså, om, om man har en statsminister som har varit chef för Adoptionscentrum så tror jag att det, det ligger någonting i sakens natur med det. Alltså. Ja. Mm. Dels det och sen lever man dessutom med exponeringstider så det är ju backa mm. upp, bara att bocka och buga. Ja, Tack att jag undrar om det verkligen är, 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 är så att... Ja. Undrar vad Kristersson har gjort egentligen? Undrar om jag egentligen vill veta. Mm. Ja, konstigt ja. alltså. Ja. Mm. Men vet, han kanske, när han blev ledare där på Adoptionscentrum så kanske han förstod att det men så här kan vi inte ha det. Men sedan dess har han jobbat för att de vita är den goda sidan. Jaha. Nej, jag, jag tror inte det. Nej. Men det, var trevligt, det, var mm. det hade varit trevligt om det var så. Det hade varit med nej. Ja. ja, jag har svårt att se det. att han är... Mm. Väldigt. Men visst alltså, det, det, det verkar ju som att hela gänget det där med Vivek och Nicky Haley och... Mm. Eh, vad heter han? Eh, Florida. Florida. DeSantos. De ja. mm. ja. Det verkar som att har spelat teater allihopa. Det verkar vara väldigt arrangerat mm. och regisserat och uppspelat. Och... Mm. Ja. Men eh, vi har ju vår teater här med vårt kalla nord. Mm. Och den skandinaviska teatern. Och den arktiska frågan i det här. Och ja, Sergej Lavrov, han påstår att Afghanistans och Libyens öde väntar Ukraina. Mm. Jag vet inte. Det är enskilda intressen som tänker på sig och inte på befolkningen. Mm. Och, mm. Förhandlingar, förhandlingarna förutsätter att ge upp nazistisk retorik och rasism samt att ge upp att gå med i NATO. Det är inga skyhöga drömmar utan en nödvändig förutsättning för att det ukrainska folket ska bli självständigt. Vi måste prata om det med väst. Mm. Västvärlden är inte intresserad av att starta förhandlingsprocesser mellan Ryssland och Ukraina. Varken USA eller NATO har minsta intresse av att lösa den ukrainska konflikten. Mm. Det är ju så att om den djupa staten har torskat så måste ju så att säga lågan hållas levande för att det ändå på något sätt alltså ska gå att ställa an en riktig rejäl konflikt som suger upp all uppmärksamhet, som döljer det valutafinansiella systemets elände, eller allt mer eländiga skick och dysfunktionella karaktär. Det är ju som... Ja, det är superbasic alltså. Ja, och ja, eh, vad ska jag säga? Ja, Nato förbereder sig för tredje världskriget alltså. Mm. Och i februari kommer något största övning sedan det kalla krigets slut kallad Wavering Defender 24 att hållas i Europa. Där mer än 41 000 soldater och en stor mängd militär utrustning kommer att delta. Mm. Tror du att det liksom är, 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 ja, man ställer sig så att säga an den här scenen nu och sen så för det är ju så att det, det verkar ju vara om man säger så här att. Eh, ja, ska vi tänka här nu? Är det är 000, det största någonsin sen kalla kriget. Ja, oh. mm. de blir bara större och större. Ja. Senaste övningen var också den största någonsin. Ja. förutom fullvärdiga medlemmar kommer även Sverige att delta i aktiviteterna och manövrar kommer att utföras, utav, utföras i Tyskland, på den Baltikum och Nordsjön. Ja verkat precis som det trummas upp. Och sen är det ju det där med den här uh, valkampanjen där. Mm. Och alla rättegångarna Och mot Donald Trump. Och att mm. Joe Biden inte... Ja, mm. hur var det man, vad han sa, Donald Trump? han var ju liksom inte... Reducerad nivå på ja då gick han ju konstigt alltså, Han är definitivt ingen överbefälhavare. Nej. Äh, äh, äh. Men han har ju han är med många bifilmer, det har han ju i för sig precis som ÖB. <laughs> kan man behöva om man ska gå runt. Mm. Mm. Ja. Ja, ja det ser ut som det gör det. Det är hyfsat optiskt i vår mm. omvärlden då. Och... Invärlden höll jag på att säga. Ja, faktiskt. Mm. Mm. Ja, vi får väl se. Och eh, blixtar och under magiska under när jag går i mina gyllene skor kanske Reine tänkte på här. Oskar i januari bebådar ett fruktsamt år, men även storm och krig, i står i Bondepraktikan då. Och ja, jag vet inte. Oskar i Bohuslän alltså. Mm. Och snö Om -snö. de har skrivit va? Ja. ja. Vänta bara till det kommer snöskan. Det, det är snö oska som finns nu. Alltså, det är snö som finns. Ja. ja, vänta bara till det kommer åsksnö då. Ja. Då är det jävlar. Då. då är det på allvar. Ja. Men det är ju ovanligt att det är oskar och bycker samtidigt som det snöar. Jag har upplevt det. Men ja. det men... ja. Två polismän åtalade för grovt narkotikabrott. Vad... Jag... Ja, man kan väl säga så här om och, och man nu antar att den djupa staten existerar och man korrumperar saker och ting. Mm. Är det någon risk att man försöker korrumpera polisen då kanske i vissa fall? Det är kanske inte är det sista man försöker så korrumpera mm. i det läget. Mm. Mm. Det var, jag, jag såg ju någon sån här. Det, det var ju internutredningen på polisen genomkorrumperad när jag såg någon sån här film på Netflix. Så Mm. Kanske de här enheterna som jobbar främst mot det här. vet du. Hur kan det vara där så? <laughs> Vad är det det börjar ruttna? Ja, heads up liksom. Heads up kan man säga. Mm. Nu är det heads up på mycket. Mm. Och sen så, ja, Ungern tycker att Sverige inte verkar svår så intresserat av NATO helt enkelt och inte gjort tillräckliga insatser helt enkelt för försäkrings och medlemsländernas förtroende. Och, och ja. Mm. ja... jag vet inte vad jag ska säga om den där han, Det bidde en tumme. Mm. Ja, men om nu om ja, överbefälhavaren främst anser att enskild yttermaximering är, är, är modellen. Mm. Ja, mm. oh, jag vet inte vad fan jag ska säga alltså. Nej, man hamnar ju där. Mm. Vad finns det att tillägga till det som. Är... Det är ju helt. Mm. Uh -huh. Men... Det enda som finns att tillägga då för det är väl det allt det här är alltså en del av folkbildningen. Det är dags nu och börja fundera. Mm. Det är det vill vi ha en polis som håller på med grova narkotikabrott? Uh -huh. Eller, det eller gjorde, de det, gjorde de det för att tjäna på det själva? Eller vad var, var, var anledningen? Mm. Ja, det altruistiska syftet med det det, det det var nog inte så högt. Nej. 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 Det så stort. Faktiskt. Mm. Och storbank säljstämplar Wallenbergs kronjuvel Atlas Copco. Det är... Aj, aj, aj. Ja, där var den, ja. ja, vad kan det där vara? Kan det vara så att alla de här globala företagen på något vis är avgörande nationella säkerhetsintressen? Intressen som berör kritisk infrastruktur för länderna. Mm. Kanske länderna borde ha kontroll på de där istället? Kanske. Mm. Men det kan ju inte vara riktigt bra i alla fall att några gubbar på... Ja, som det sagt, kan va... inte vara ri... Nej, Nej det kan inte vara riktigt bra att ett fåtal kontrollerar allt det där runt hela planeten. Alltså, det... Nej. det kan inte vara riktigt bra alltså. Det kan inte vara riktigt bra. Nej. Jag tror inte att det finns så fullkomliga människor att vi kan lita på att de gör det bästa för alla och ger dem mm. så mycket. Av mm. makt, helt enkelt. Ja. Jag tror inte Jag tror det är en dålig idé. Mm. Mm. Faktiskt. Ja. Och näringslivets mm. medieinstitut anför att Vattenfall bad SVT korrigera siffror om kostnad för ny kärnkraft. Är inte det konstigt? Ja, och var de fel så är det väl inget konstigt ja. med att så, ja. så, så är det Men det är lite konstigt kanske i så fall om SVT går mm. ut med siffror som inte stämmer. Och ryssarna har eh, testat sin... Eller så kanske man inte kan säga, att de har testat sin telekrigskapacitet. Alltså, men <laughs> man, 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 de visade upp vad som kunde hända i alla fall i, mm. i, i någon skala sådär. Mm. Ja då blev det liksom... De visar ett litet trick de kan. Ja, då, då försvann... Ja, ja, allt... All elektronikfunktion i ja, den hälften av Polen och i valkykorridoren där. På, påminner lite mm. om det där förtyget, amerikanska fartyget i Svarta havet var det väl va? Som de flög över. Ja. Så, fast det här i modell större skara. Mm. Ja, det var, det var också där var han John McCain. Jagaren där. Mm. Ja det var kanske den jag kommit ihåg. Nej, nej det, är samma, det är ju samma klass alltså. Ja just det, ja, ju ja. ja. var den som blev krockad. Mm. Och den andra där uppe i... Mm. Det var ja. mycket konstigt det där med te telekrig i de... Ja. Nej, som sagt var inte det. Mm. Och de franska truppernas tillbakadragande från Niger bidrog till att förbättra kampen mot terrorismen i landet. Säger, säger försvarsminister general Salif Modi. Uh, ja, ja, han påminner om att den sista franska soldaten officiellt lämnade landet den 22 december 23. Uh, vi kan säga att deras tillbakadragarna hade en positiv inverkan på vår kamp mot terrorismen. Ja. Uh, han sa och sen, först kom fransmännen till Niger för att hjälpa regeringen att bekämpa terrorismen. I själva verket fortsatte samma terrorism att stödjas och blomstra i regionen. Det är som att släcka en brand med bensin påstår han. ja Det kan ja, man ju det. säga. Mm. Det kan man faktiskt ja. säga. Mm. Och, och Israel... jag inte, Han kanske ljuger och konspirerar. Mm. Israel får vara med och tävla i Mello. Ja, men det. Bra. Ja. <laughs> Måste vi prata om Melo? Ja, jag vet inte. Äh. Tove Livindahl, hon är upprörd för det här med knark i riksdagen. Då, och, och det, är det är en jävla lekstuga, tycker hon. Ja, det kan men Tove, Tove kommer hålla sig på sin kant i den meningen att hon kommer inte kolla hålla med om att den djupa staten existerar i en större omfattning. Det är jag rätt så säker på. Det kan vara så faktiskt. Mm, hon, hon sitter lite i samma familj. Hon är inmålad. Ja, ja, hon sitter i en familjesituation med man och sånt där, så att det, det är nog så. Va? Ja, Ja lite speciellt faktiskt. Mm. Det är, ja. För att klara av att spela teater och ljuga sig igenom en hel partiledardebatt så måste man faktiskt dra en linje eller två på toaletten innan. Ja, oh, Kronogården Aftonblad har förståelse för det. Jag oh. det kanske har, oh. jag vet inte. En kommentar. Oh. Och som sagt Märta sten Det kan vi tungt med partajande där, men, men jag vet inte. Oh. Men, Nej, men... så alltså, jag vet inte heller. Men som jag sa innan, tajmingen är ju fenomenal alltså. Ja, oh. det är det verkligen alltså. Oh. Liten efter hösten. Ja. Oh. Oh. <laughs> Vem är inte sliten efter hösten? <laughs> ja, ja, det vet inte jag. Och, och ja, mansbebisar kan inte underminera unionen eh, i Svenska Dagbladet igår alltså. Ja. Och det är och, alltså Orban då som ska vara en mansbebis tydligen. Ja, och, och det var väl något med Sveriges NATO-ansökan. Jag vet inte om sådana här artiklar i Svenska Dagbladet hjälper till det där jättemycket alltså. Nej, ja, men det hjälper ju till med någonting. Det, det är ju intressant. Mansbebis då. Vem är det, vem är det som säger saker här? Jo, ja. det är Alice Bah Kuhnke. Ni tror fan du om mansbebisar. Men, alltså, men ni bor ju fan. Ja. Den ja. är ju svensk i kubik. Ja. Ja, jävlar. Och det här jävla lallandet med Ukraina. Ja... Det är nog helt jävla otroligt alltså att, att det ja. fortgår ens. Alltså. Men alla, vad är det som inte är Lallandet, I det här jävla kalankalandet Ja Ja Ja... Jag vet inte Lalland. vad man ska säga. Ja. Nej, vi börjar som sagt på att hamna där. Och det, och det värsta av allt, vet vad det är ja. vi kommer fan att få ännu svårare mm. I närmsta tiden. Och komma på vad fan vi ska säga. Mm. Det ja. går ju inte heller att vara, vara syrlig eller ironisk längre över, över media. De är ju det själva. <laughs> de man som de förstår det eller inte. Ja, det är så jävla dumt alltså. Mm. Det var Bank of America ser dystra utsikter för henne som Mauritz och flera branschkollegor. Mm. Mm. Det kan man nog tänka sig. Men man kan också tänka sig så här att det är renew cell. Mm som håller på med återvinning och grejer. Mm. De skulle ju kunna... Ja, man skulle ju kunna ha till exempel Ja, klädproduktion i Sverige. Just. Och, och, och så vidare. Mm. Och Man kanske skulle ha kläder som man inte bara producerade för att de skulle, skulle hålla i tre veckor kanske eller två, en tvätt. Eller? Kvart, tjugo minuter. Mm. Man kanske skulle ha kläder som fyller en funktion främst och kanske mindre... Och inte bara en social funktion då. Nej, mm, just det. Mm. Det är det liksom. Mm -hmm. mm. Praktiska funktioner. Mm. Och dessutom, det är därför man har sådana talesätt som kläderna gör mannen. För det finns ingenting inuti. Ja. Eller som du brukar säga om det, om det är sant så var fan upp Men en herrekipering i varje fängelse bara. Ja. Kläpp dem ut med dem. Ja, Ja, i ja, <laughs> ja. ja, min låta. Och där, där kan man väl tänka sig så där att ju inte så bra alltså. Ja. Äh, och är ju kraftigt insyltat med Investor. Ja. Finns över hela världen. Mm. Klubbfabriken har de också. Renews de är stora ägare i den här tygåtervinningen. På mm. Ortviken. Mm. Barnarbete har de ägnat sig åt rätt så ordentligt. Rätt på som rätt många ställen faktiskt. Undrar om det är på något vis i kommande rättegången kommer anses ja, som ett brott rent av mot mänskliga rättigheter. För att tjäna pengar. Ja oh, det blir nog mer än försvårande omständigheter. Det blir nog faktiskt bråk då. Det. Mm. det. får man väl hoppas på. Och ja, det är väl någonting här man kan tänka sig i framtiden också. Allt det här jävla producera grejer här och där och, mm. och, och skeppa, skeppa det fram och tillbaka ja. över hela jävla världen. Det samtidigt som man kör ett narrativ om att vi måste minska utsläpp och grejer. Men, ja. Ja. Nej, mer lokalproducerat av allt. Ja, det är alltså, anledningen till de här transporterna är ju också enskild vinstmaximering? Jag har ingen ja, ingenting annat. Alltså, och för hur... varje jävla transportled så är det någon jävla som tjänar på det. Mm. Och så länge någon tjänar på ett transportled så kan du ge dig fan på att det kommer att komma till flera transportled. Mm. Det är det också som du brukar säga, så handel skapar ju inget extra. Nej, det skapar ju ingenting. Nej, nej, nej. Det enda det skapar det är ett högre pris då till slut mm. Det är det enda det skapar. Alla alltså de här mm. Ja. Mm. Och det här med materialrätten och alltså patenträtten. Ja. Och det visar sig att AI kan inte bli Uh, uppfinnare. Uh, ja, då blir ju hela den här prylen med... Då, då kokar det väl lite ner mm. till en fråga om hur länge har AI varit i Ja det, det gör det ju också alltså. Uh. Mm. Och, och hur mycket uppfinningar har den gjort egentligen? Mm, det här med immaterialrätten, har det någonting som har bromsat människan och samhällsutvecklingen på något sätt? Det mm, är en bra fråga. Och jag menar Elon Musk, det är ju många år sedan jag läste det, Elon Musk kan pratade om batterier och han sa det finns inga tekniska problem med batterier och så utan problemet är att det finns massa patent mm. som ligger i vägen. Mm. Mm. Det finns patent som inte utnyttjas helt mm. enkelt för de tjänar mer på något annat. Ja. Och, och när, när man förstår att, att det används så, då kan man nästan tänka sig att fan det kanske var tänkt att det skulle användas på det sättet. Mm. Att det, man vet ju Det var i alla fall så det blev. Mm. Mm. Och för att slå Ryssland måste vi bygga mer vapen än vad Ryssland gör då. Det går och, inte att säga nej, nej, och det är Saabs vd Mikael Johansson som ser bara en lösning, att alltså staten måste kliva in och garantera lönsamheten för Saab. Undrar om inte det har garanterats tillräckligt där va? Jag undrar om inte Mikael är garanterad någonting. Han har, något för. Han har varit jävligt aktiv här på sistone med massa mm. intressanta uttalande Det är allt från Nato-kompatibilitet till, ja. ja det här det nu då. Ja. Via rekordvinster och klang och jubel. Mm. Ja, Trafikverkets egna bandvagnar sattes aldrig, satts aldrig in under snökaoset på E22 den 3 januari. Ja. Och det är ju inte snöplogarna heller. Som var äh, konstigt. <laughs> Mycket märkligt. Det är nästan som det ska ges intryck av någonting. Mm. Något i stil med att saker och ting inte fungerar. Mm. Så. Ja, det verkar precis som att det, det ska belysas någonting här. Alltså. Det är lätt att få intrycket mm. av att det är mm. Ah, fungerar sämre än någonsin här i samhället. Mm. Ja, men det är ju ändå inte första gången vi har vinter. Nej det var, ah. har varit några gånger tidigare. Ah, ja, ja, så länge jag har levt så har det varit varje år mm. regelbundet. Faktiskt. Sen har det varit mer eller mindre kalla och mer eller mm. mindre. Men det har alltid varit vinter och alltid någon jävla vinterstorm någon gång. Mm. Ja det verkar ju som att det är genomruttet över hela västvärlden. Och, och det är naturligtvis bra mycket röta kvar i, i både Kina och Ryssland och, och Iran och så vidare. Egennyttan är ju vad den, den är. Den är vad den är. Men, men det, det är nog ändå så att de har nog lyckats städa det här eh, på ett sätt som har gjort att de agerar mer öppet samfällt i sak ja. nu. Då. Mm. Mm. Det är verkar uppenbarligen så. Ja. Onekligen alltså. Mm. Och ja, jag vet inte riktigt med... visas för samband mellan intelligens och vaccination alltså. Och ja, nu är vi med, med en sån där artikel eller en notis då i media igen där man... Ja, det går inte att vara syrlig eller ironisk eller satirisk om mm. det här. För det är... Nej, jag, jag, jag hade bara en sak att säga För jag, jag skrev så här IQ-test. var... Ordet sa Bill till Bull i Skogstibble, det ligger i Uppsala. Mm. Så, mm. Och I anledning av att Myrdalpriset 23 då tilldelas Nationaltouren. Ja. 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 I en artikel skriven av ett Jon som heter Velander. Veland man det men vad fan liksom. ja. Uh -oh. ja. Nationalekonomerna Mikael Linder, Oskar Eriksson och Mattias Öhman i en studie fann de att kognitiv förmåga var en viktig faktor för beslutet att vaccinera sig mot covid-19. Samband mellan intelligens och vaccinationsbenägenheten var däremot inte lika starkt i Uppsala, den enda sjukvårdsregionen i Sverige som skickade ut förbokade vaccinationstider. Ja... Jag vet inte vad man ska säga om det här. egentligen det är de så handikappade så de klarar inte klarar av att ja. sova och boka sina egna vaccinationstider. Resultaten i studien visade att förbokade tid var särskilt effektivt för att övervinna svårigheterna med vaccinationsbeslutet för personer med lägre ja, kognition. Kollektiv... Det skriver Swedbank som delar ut priset när de inte åker fast för penningtvätt alltså. Och som alla vet så är det ju större att tänka rätt än fritt i Uppsala. Så är det. Mm. Det är ju sådär alltså. Ja, igen, jag vet inte Vad ska man ens, hur ska man kunna göra? Man kan ju vända på det. Det är värre än vad det Man kan ju ta det där som utgångsläge då. Och, och då får man väl hoppas att om folk anstränger sig lite så förstår de att det här är ju kanske inte säga jätte... Mm, ja, gefundenes va. Utan det här är lite tokigt helt enkelt. Okej, okay? men hur, hur kan det bli så att det är så då? Att det, det blir sån helt åt helvete artikel med alla fel som går att hitta på alltså? Ja. Sällan har ju så lite text inrymt så mycket, inte ens diskreta <laughs> antydningar. Nä. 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 Direkta påståenden skulle jag säga. Mm. Ja, det här, jag vet inte. Det där är jävligt ah, Nej, svårt. igen, så, så här, då är man där. Vad fan ska man, till, vad ska man säga? Mm. Man, är, man hamnar på den där punkten att om folk inte mm. förstår det här så vet inte jag riktigt vad jag ska säga för att de ska kunna förstå. Det här och Ursula von der Leyen står ju och talar om att Ja, Ryssland har ju faktiskt fått stryk nu och Ukraina har mer eller mindre slängt ut Ryssland ur Ukraina. <laughs> ja, oh, Ryssland oh, oh. är, ja. Mm. Ja, Jag vet inte riktigt vad man ska säga. <laughs> det är det en som kommenterar då? Att damen är livsfarlig? Det vet jag inte. Jag tror hon är stacklad. Ja. Faktiskt. Oh. Ja. Vladimir Putin han säger ju i alla fall det rakt omvända. Mm. Han gör en, det. Ja, en veckas... Inga... En veckas stopp till supply för Ukraina var så det är pengar eller vad det så. Då är det här slut. Då ja, alltså. är det tvärstopp mm. så ja. ja. mm. Och så är det med hög säkerhet, det stämmer nog. Mm. Mm. Det är nog faktiskt inte bara rysk propaganda. <laughs> Nej det är ju inte det. Nej. Jag, vet, jag vet inte riktigt det där. Alltså, det känns ju som att liksom den här den psykologiska metaboliseringen av informationen, den måste liksom få ha sin matsmältningen alltså. Den måste liksom mm. få ha sin gång här. För det, ja, ja, och är det djupfryst så är det ju det. Det ja. tar det tid innan det mm. passerar systemet. Visst. Mm. Men det, det är ju samtidigt då en, ja det är ju nästan dråpligt mycket av det här. Och det lär bli mer. Ja men det lär det ju bli. Ja, uh -huh. det tror jag. Och men det är, det är helt man har, man, man, ändå har man lite svårt att förstå hur fan det ska gå till. Men då, ja, det lär bli mer. Ja. Det lär vi, får väl reda på hur det går till. Mm. Okay. Men jag menar, om, om vi tänker oss så här, vad, vad är det för typ av samhälle vi vill ha? Liksom? Ska det vara ett samhälle för alla eller ska folk exkluderas? Eller? Och det här med minoritetslagstiftningarna som kommer upp nu Nu pumpar det ju på liksom. Nu börjar ju, måste ju de här minoritetsgrupperna börja liksom... Snudd på känna liksom det kryper lite i ryggen, och är lite obehagligt. Det måste känna lite pinsamt alltså. Jag ja kan man Nej, liksom... är här, jag, jag är glad att jag inte jag hamnar inom en kategori av minoriteter. Nej, alltså, vad man ska säga, varje dag som går och när de här minoriteterna inte reser sig upp för att göra sig av med det här skiten och, och liksom Vi vill ha lika behandling men vi vill ha särlagstiftning. Är... Ja. Är, är, är dumma i huvudet eller? Det kan man faktiskt undra. Ja. Menar, är det inte bättre att ställa sig upp och kräva sin rätt som människa än som Uh, uh, uh. För vi är först och främst människor. Kom igen nu för fan. Uh. Ja, det är ju pinsamt att man ska behöva säga det. Uh. Ja, det är pinsamt. Ja, det är det fan lite pinsamt. Då är ja. man där igen. Att, när, alltså när jag känner att jag måste säga det Samtidigt så känner jag också att nu är idiotförklarar jag precis människor. Uh. Ja. det. Och det vill jag ju helst inte göra. Nej. Och det gör jag, jag vet det heller. Alltså, är... och, och, ja, och, och, då vet vi ju det här med, Vad är liksom, hur, vilket samhälle? Vi vet ju att det med pengarna, betalningsmedel, det är en förutsättning för arbetsdelningen. Mm. Ja, och, och då måste vi ju ha ett, så att säga, icke-subjektivt betalningsmedel alltså. Mm. Ja. Det måste vara ett objektivt betalningsmedel. Så objektivt som bara möjligt. Ja, ja, ja. Så. så är det ju liksom. Och med så lite icke-produktiv mm. finansiell belastning mm. som möjligt. Är. Mm. Alltså varför... Och, det, varför och icke... där exkluderas ju då enskilda vinstintressen kraftigt. <laughs> ja. och, mm. men, men att de gick hem och, och i land med det här med de här ismerna, kommunismen och kapitalismen. och de här, det, det berodde ju på att det var ju filosofiskt materialistiska åskådningar. Ja, visst. Allt igenom. Och, och, och sen var det liksom, eh, en lite, o, lite olika fördelningsmekanism eh, då, på hur de här tillgångarna skulle fördelas. Men det tog ju ganska, gick ju ganska fort och så bredde ju korruptionen ut sig. För det visade sig att människan var faktiskt individer. Mm. Häpnadsväckande nog. Och, och därför måste det här så att säga fästas nerifrån. Visst. Så. Mm. Det måste ha fäste på en tillräckligt låg nivå alltså? Jag vet. Mm. Eftersom den lägsta nivån är i grunden. Mm. Och om grunden är dålig, ja, ja. det är inte bra för resten av bygget. Det är äh, inte sådär skitsvårt att nej. ta till sig kan jag tycka. Ganska enkla resonemang ändå. Mm. Det, det måste jag säga. Men, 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 men det, det är väl så med det här. Man kan säga att det här, så, det här bygget vi har nu det, det är ju... Det är ju alltså byggt ut av filosofisk materialism mm. men i kamouflage av... Ja precis. Naturligtvis. Ja. Och, och det kan inte ens vara på något annat sätt. Nej. Mm. Så det är ju aldrig, någon sån där kommunism har ju aldrig existerat så den skapades aldrig för att existera heller så det var ju bra med det. Nej. Alltså. Nej, utan det, det, är ju, det är ju en riktig jävla lekstuga alltihop. Ja, ja, det där skapades aldrig för att bli en, en, en manifesterad verklighet. Nej, nej, mm. nej, det var inte därför det skapades. Nej, det skapades så, och sen, för att så splittring och, och elande. Och sen har det, det, det. fyllts på med sådana här jävla lallarkulisser då. Ja, men det är klart, det är ju helt givet det också. Ja. Men lögnen föder lugn som föder lugn som föder lugn. Ja. Det, det är ju så bara. Ja. Det ena ger det andra, sen är det tredje som ger värde. Mm. Och jag menar det är, ja, i kärnan av det sitter det, det ekonomiska systemet eftersom vi har byggt systemet så att det, det roterar runt det. Mm. Ja. Det är så. Men då måste vi också fundera liksom. Men hur vill jag då? Liksom, vad tycker jag ja. egentligen? Och, och, ja, men hur, hur mycket ska någon få äga egentligen och varför? Ja. Jättebra fråga. Varför ska det vara just så liksom? Mm. Vad tycker jag egentligen om det här? Och när man väl har kommit så långt så kan man, ja det är, det är nästa steg då. Då blir ju frågan så vad kan man ens äga i verkligheten? Ja, vad innebär det här att äga? äga. Vad är det för någonting? Ja. Då? Är inte det bara ä egentligen en ren begränsning eller rena begränsningar av det är det andras något, lika ja. rätt på något sätt? Så är det. Så. Så är det. Det är, klart. det är väl så liksom? Ja. ja. Och jag menar enklast uttryckt dessutom så är det här med ägandet att ja, du tar ingenting med dig och lämnar den här platsen. Den fracken har inga fickor. Så vad fan ägde du? Ja. ja. Möjligtvis kan man kontrollera saker och ting och sådär och man kan ha rätten mm. till vissa och så men det är ägandet, alltså, det, alltså äg, ägen, det är en tankestruktur som har skadat mänskligheten otroligt mycket. Mm. Mm. det idén om och, och, och att vi kan äga. Mm. Jag vet, jag läste någon gång för länge sedan om det var någon nordamerikansk indianstam tror jag. Mm. Det, det lärde de barnen tidigt alltså riktigt tidigt. De fick ta sin käraste lilla leksak. De hade inte så många förmodligen. man mm. någonting. Och så fick de äh, lämna bort Det mm. Fick de lära sig tidigt helt enkelt att inte fästa sig för mycket vid materiella ting. Mm. Jävla bra. Ja jävla bra kognitiv formatering tycker jag. För, för... Ja, man jag, jag måste göra någonting alltså. Mm. I den änden. Ja visst. Mm. Och ja, jag ser ju gärna, alltså det var väl också inne på med, med, med Cornelia igår, skolsystemet då. Mm. Det är ju inte det som måste ägnas minst energi och uppmärksamhet i det nya som ska Nej. byggas. Det är det Nej. Inte. Och det vill jag för min del gärna se tidigt som fan. Att uppmärksamheten riktas inåt på, på mm, ungarna. Mm, mm, mm. Det vill jag se. Mm. Jag vet, jag läste något citat av Dalai Lama. <laughs> Whatever så men ja, och då sa han det liksom om... Äh, han, han anser att de, alla sjuåringar får lära sig meditera. Så en generation så är våldet borta. Hos människor. Ja, men jag, jag tror absolut alltså... ja, ja, ja. ja Jag tror att effekten av det där det är, är så mycket inte. större än vad vi har föreställt oss. Oh, att det är möjligt. Ja, det tror jag med. Mm. Och det är som liksom Tesla så någon gång. Alltså, den, den dagen som vetenskapen börjar utforska de här mer subtila sakerna. Här, det, mm. det är då liksom som det verkligen kan hända saker. Kanske. Och ja, något som jag tycker är konstigt är kvantfysik, Sen när man pratar om att oh, det är nytt och så, har det är över hundra år gammalt. Mm. Och ändå är det många som fortfarande har om att det är kvantfysik det är ganska nya grejer. Nej, mm. det är det verkligen inte. Nej. Och där börjar det börjar ju bli intressant för nu börjar de föra in medvetandet i ekvationen. Mm. Utan medvetande är det inte så mycket. Det är det inte så mycket faktiskt. Nej, det har jag svårt att se att det går till. Ja. Ja, ja. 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 Och även om du, även om du har medvetande som människa här utan känslor så är det inte mycket med... De kvittar det också. Ja. ja. Det blir ju riktigt speciellt nu alltså. Det, det, det måste man säga. Med allt det här Man alltså, man visar att militären, vad ska det vara för några gökar liksom? Rättssystemet, vad ska det vara? Och, och, och hur ska det fungera? Och vad ska det syfta till? Liksom? Samhället, vad är det för någonting? Då? Vad vill vi ha för samhälle och varför? Och, och, men det då... jag tror jag vi kan nå överenskommelse med många Vad vi vill vi ha för samhälle? Vi vill ha ett samhälle för alla. alla, alla de flesta skriver under. Ja. Vi vill ha ett samhälle ja. För alla. Så då blir det ju mer en fråga om hur ska vi få till det då? Vad vi vill ha, det vet vi det nog ganska mycket. Mm. Men problemet är ju är det att folk kanske inte förstår riktigt konsekvenserna av eh, den där stora gemensamma bilden. Den kan nog alla enas om, det har du ju rätt mm. i. Men om de samtidigt kom, man kom, bryter ner det där på, på lite nivå, så kan man säga som då, eh, om vi vill ha ett eh, samhälle för alla då med arbetsdelning och så där, då måste vi ju, i alla fall, då måste vi ha som målsättning att ha eh, betalningsmedlet ska definitivt inte vara någon för lagerhållningsinstans för värde. Nej, Det är ju bra om man förstår. Man kan ju säga tidsskatt på det här, och, och, och de, eftersom de här. Nu har vi möjligheten att då, att öronmärka varenda valutaenhet. Mm. Ja. Och vill folk sedan lagra värde, ja men då får de väl Ja då kan de göra jo, det, en, guld, guld eller... Det ja, eh, ja. de tror de kommer att lagra värdet. Ja. Så. Och andra sidan så blir det också, vi var också inne med Cornelia igår på det här, det, det lär ju bli någon slags medborgarlön eller någonting. Mm. I framtiden helt klart. Och jag menar, det försvinner ju då mycket, jag menar, om alla människor är garanterade att kunna betala sina basräkningar. Du är garanterad och, och, och bo. och men jag, jag men det tar tror... ju bort mycket stress då? För människor. Jo, så, men, men, men jag tror inte man ska tänka sådär i, i den typen av termer allt för mycket. Därför att de här pengarna, det är de enda, pengar, enda modellen på pengar som vi har någon egentlig kännedom om, då, och hur de fungerar. Mm -hmm. För det har aldrig varit något annat. Yes. Nej. Och det innebär att prisbildningsmekanismerna på det här Ja, ni känner ju till det här med prishöjningar och inflation. Vi har inte en aning om vad någonting kostar. Nej, i förhållande till någonting, någonting. annat. Nej. Tack vare att vi har den här räntebelastningen. Ja. Om, om nu då så att säga den här ackumulerade räntekostnaden då så måste likviditet... Om, om man säger så här att 50 procent 50 av varje nyskapad enhet valuta går till att betala för gamla pengars existens. Mm. Ja, då, då är det ju så att säga, då, då är det ju en 50-öring fel i prisbilden. Mm. Rakt av. Och när man börjar komma upp där på 80-90 procent då. Menar, då, är det ju hela, det då är det ju till slut, det är ju ingenting som är... Och, mm. och på slutet här nu så är de högsta värdena då naturligtvis eh, boende då och, och aktier. Men det är det ingen som anar att det är samma radhus lika exakt likadant ut samma jävla planker, alltså ingenting skiljer inte alls. Inte bara så. det då. de har blivit sämre för tiden och gått och ingen har gjort något med dem. Ja men typ alltså så. Och ändå har priset gått upp. Ja. Ut. Inflationen slog till. Mm. Mm. Och det här, det är liksom det som händer nu det är att betalningsmedlets värdebeskrivande förmåga havererar. Ja. Men... ja. ja. Det är ju så liksom. mm. och, och man ska, det, det går inte att säga så här liksom, att det är synd om den och det är synd om den och det är hit och dit. Liksom. Man måste... Det är synd om människor. Ja, då, då. Jo, men, men alltså, det, det gäller alltså att lyfta blicken om vi ska komma någon vart med det här. Mm. För att vi ska komma någon vart med det här då måste också folk förstå att visst, vi vill ha ett samhälle, men det implicit innebär också en hel massa saker. Ja det är en massa saker vi måste klara av att ta ställning till alltså. Mm. Det bygger på att jag som individ fattar lite mer på en jävla slut. Och då, då är det så här att då kommer folkbildningen in i det här. Mm. Det är bara så. Ja, visst. visst. Och... och ja, det alltså. finns inget annat sätt att, att ta sig ur det här alltså. säga, Om det inte är folkbildning som pågår, här i åren, men tack och hej. Då är det, då är det tack och hej, ja. ja visst då är det tack det, och Det är också sån här resonemang som inte är skitsvåra kan jag tycka. Alltså. Det bygger på en upplyst och medveten befolkning. Ja. Det gör om alla nu är så jävla klara och överens om att vi vill ha ett samhälle för alla, för det är en överväldigande majoritet. Ja, varför, men var, att det är det Varför är det då så jävla svårt att få till det? Mm. Därför att det inte är tillräckligt många in, in, uh, individer gå vidare efter det. De bara, mm. Ja jag vill ha det men jag tänker inte bidra något till det. där. Nej. Nej. Jag tänker gå för mitt eget men jag vill ha ett samhälle för alla. Ja. ja, ja det, är, det är ju helt bottenlöst alltså. Ja, ja, ja jag vet mm. inte vad jag ska säga. Och, och grejen men det också att det är ju ingenting som någon annan individen själv kan göra något åt. Nej, precis. Nej. That's it. Bara. Hur mycket man än hade velat det så kan mm. man inte, det, det går inte, det är Nej. ju omöjligt. Nu det är det, är, det är som det är verkligen och, och vi står inför omvälvningar som heter duga. Ja, tack. Och, och man får väl nästan anta att när den här världens sin största militära övningar, ja, går av stapeln då <laughs> Ja, I samband med att ja, de här primärvalen går till, går till final och mm. så vidare och så vidare och så vidare. Mm. När är det final på ja, Nej Det är nu under våren. Alltså. Mm. Och sen börjar ju presidentvalskampanjerna i primärvalen. Vilken kandidat alltså, som mm. de ska ha. Men matchen det, det är ju, ju, liksom, ju avslutad så. så det, mm. Och som sagt, han är ju oh, en liten reducerad slags president. Eller vad man ska säga. <laughs> ja, ja, det. Och det som är bortreducerat framför allt är nog det militära inflytandet. Så kan man säga. Mm. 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 Inte som Obama som tog bort militärens inflytande över bombningarna nere i mm. Syrien. Då. Mm gav direkta order själv till militären om vad skulle bombas och vips har det så Isis överallt. Mm. Så jag vet inte militärstrateg, det var inte Obamas grej. Nä, det var man inte. kanske är strategisk på andra sätt, man vet. Så är det. Så är det. Ja Conny, mm. med ja. det så. så. Ett tack till alla. Ja, precis. Mm. Faktiskt. Finns lite tid till eftertanke nu i helgen och förslaget är alltså att använda den. Ja, visst. Fundera lite på de här lite större frågorna, de mer existentiella grundläggande. Mm. Mm. Varför? Varför, varför, varför? Hur, liksom question. Mm. Ja, och till exempel har du problem med en helt Mm, genomskinlig mm, ekonomi så då måste du fråga dig själv varför du har det. Du, alltså när, när du har det då sätter du det ditt eget lilla som du upplever som bättre före det allmännas bästa. Mm. Det är så bra, varför gör du så? Har du rätt att göra det tycker du? Det, det är frågan, liksom, man måste, man måste börja ta i det alltså? Ja, visst. Mm. Det är så bra. Det, det Men man blir ju där igen liksom, om inte du vill visa ha en transparent ekonomi, vad är det som skiljer där från Wallenberg? Då? Jag förstår ju varför Wallenberg inte vill ha det. Men varför vill du inte ha det? Vad tjänar du på det? tycker du? Mm. Alltså det är mycket i, i de här sammanhangen som man signalerar eh, och kommunicerar ut som man kanske inte tänker på hela tiden. Och, och Men andra människor som är vana att läsa sådana här signaler de, Se ser ju det på en gång såklart alltså. Det finns ett uttryck som jag är jävligt förtjust i. Det var en dansk vetenskapsjournalist som myntade det. Exformation. Det finns på Wikipedia, en liten som Exformation. Bra uttryck. Ja. Då så. Då önskar vi våra kära bästa tittare i hela världen. ja en fantastiskt trevlig helg. Det gör vi absolut. Och sen hörs vi senast månad. Förhoppningsvis. Ja. ja. Trevlig helg på det Simma lönt.